Kom över Vincent, kom över! Ja, men god dag igen! Hur står det till? Det är bra, det är onsdag idag. Och det regnar. Och det är november. Det är ändå ganska gynnsam temperatur tycker jag. För att vara här till och med. Det är som stelt sig. Kom ner! Blomsprutor igen. Låt gubbar, låt! Låt sig kolla upp! Ja, det är jättebra. Nej, jag vet inte. Undrar om han har fått spark så mycket. Det finns ett oavlönade material här i jobbet. Jag tror att man kan ha varit brusad någon helg på jobbet. Det var nog det som fick. Jag jobbar inte. Kalle, fall ur!
Där kommer det. Ni! Ni! Det är matchen i åren, Sverige. Ja, det var en fråga. Ja, det var en fråga. Ja, Vi började faktiskt jobba det här med skolan.
Jobbar vi Felix? Linje tillsammans. Danne, din gubbe bakom dig. Thank you.
Fortsätta! Jakob Albin! Nej, han vill bort.
Jag har mitten. Över. Kom igen! Ja! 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 Ja
Ja, ich kann nicht.
Eller hur är det? Vi kan väl hitta på och berätta om snabbt. Come on! Hey! Come on!
fem man då. Det är fem man på boll. Gå, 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 gå. Oh!
Det kan man fråga sig. Ja. Det finns inget. Ja. Jaha.